Jag är mycket tacksam att vi kan vara här tillsammans idag att studera Guds ord i Guds hus. Jesus kommer snart. Vi lever i den sista tiden. Om vi inte trodde det för 3 månader sedan, jag hoppas att vi tror det nu, att vi kan se det, att vi lever i den sista tiden. En del av de förberedelser som vi ska göra som Guds folk är, som vi har lärt oss i inledning förra timmen, i vår karaktär. Och vi har ett föredöme, Jesus Kristus från Nazaret, som har visat oss vägen. Han har banat utstakat vägen åt oss. Så idag, i den tema vi har nu, vi ska studera de likheter mellan Jesu Kristi sista dagar och den sista tiden som vi lever i nu, som Guds folk som lever och även några som dör kommer att erfara. När vi gör den här liknar Jesus sista tid, hans sista dagar med vår tid, det är inte allt som blir precis en likhet eller en parallell, men det finns många paralleller i den tid vi lever i och det Jesus gick igenom. Så det är också därför Gud sände sin son att dö för oss, att visa den sista släktled hur vi skulle framgångsrikt leva i den sista tid för att frikänna Gud i domen. Och när vi tänker tillbaka 2000 år sedan, Guds folk misslyckades kolossalt att klara att välkomna Messias. Jesus försökte att förbereda 12 att hjälpa honom att gå igenom korset och förvalta församlingen efter hans bortgång. De lyckades inte riktigt heller att kunna hjälpa Jesus genom den sista tiden. De övergav honom också. Så i den sista tiden, 2000 år senare, har vi Guds folk som en helhet, och de flesta kommer att misslyckas att göra det Gud vill de ska göra. När jag talar om Guds folk, jag talar om sjunde dags adventister, om oss. Så de flesta kommer att misslyckas och inte ärva det eviga livet. Men till skillnad denna gången blir det en small grupp som lyckas, de 144 000, och även några martyrer som dör innan den stora nödens tid. Det kommer att bli martyrer i den sista tiden som dör i Kristus. Så låt oss hålla dessa tankar i våra huvuden medan vi studerar idag här. Hur vi kan följa Jesus och vara trogna. Och de här paralleller kan vi se i Noas tid, i Lots tid eller Abrahams tid. När Jesus kom den första gången, vi ser dem igen genom reformationen, genom 1844. Och så har vi en del av de här principer i Bibeln och en del i profetians ande. Men det är med tanken att vi förstår hur det har varit i förtiden. Predikaren 1, kapitel 1, vers 9 och vers 10. Ni känner till verserna här. Salomo den vise säger: det som blivit gjort kommer att göras igen, och det som hänt kommer att hända igen. Det finns inget nytt under solen. Och vers 10. Finns det något om vilket man säger, si, det är nytt, så har det redan funnits i gamla tider som var för oss. Och det är det som gör Jesu död så dyrbart för oss, för det visar oss hur det ska vara i den sista tiden. Det finns inte något nytt under solen. Så det som har skett med Jesus kommer att repeteras. Jesus gav oss några väsentliga tröstande ord i
i Johannes kapitel 15, vers 20. Kom ihåg vad jag har sagt. Tjänaren är inte för mer än sin herre. Har de förföljt mig, ska de också förfölja er. Har de bevarat mitt ord, ska de också bevara ert ord. Så Jesus sa det, om de har förföljt mig, kommer de att förfölja också er. Förföljdes Jesus under sitt liv? Han förföljdes mest under de sista två dagar, de sista dagen av hans liv. Och när vi tänker på Jesus, hela hans liv var med tanken på slutmålet, tanken med slutstriden. Jesus kom för att dö på korset. Och när han blev 12 år gammal började han att förstå det, hur det skulle gå till. Och det var den främsta tanke han hade i sitt liv. Och allt som han tänkte, sade och gjorde skulle föra honom fram till ändamålet att dö på korset. Så har Gud kallat sitt folk i den sista tiden, sjundedagsadventismen, för att tänka på slutmålet, slutstriden. Inget annat bör uppta oss utan att vi tänker alltid på vårt mål, den uppdrag Gud har gett oss som ett folk. Det ska bli främst och först i vårt sinne, i våra tankar. Så nu har jag dragit fram några likheter mellan det som skedde till Jesus och det som kommer att ske den sista tiden. Det finns möjligen flera hundra. Vi går inte igenom alla idag. Vi får se hur mycket vi hinner, men det är fantastiskt att tänka på. Vi har fått veta genom profetiens ande att de sista händelser ska äga rum fort. I den sista tiden, det kommer att gå fort. Och vi har fått en försmak av det de sista veckorna, hur det kan bli i hast. Så i Jesu liv, i den sista veckan av hans liv, det gick mycket fort. Allt hade lagts på plats under de 33 år, så att den sista veckan kunde äga rum mycket fort. Så det är en parallell till den sista tiden, att händelserna kommer att gå fort. Nu, jag beklagar lite att ni kan inte se det så gott där. Man försöker att göra det stort så flera kan se, men ändå det blir inte tillräckligt. Men om ni vill kan ni få bilderna senare. Om ni kan inte se eller skriva ner kan ni få senare. Och vi kommer inte att läsa alla bibelverser. Jag har försökt att hitta en bibelvers för varje poäng som jag har tagit fram här. Jesus anklagades att vara ett problem. Och man ser det i historien för dem som vill följa Gud och hålla hans bud. Till exempel vi har Daniel i kapitel 6. Daniel ansågs att vara ett problem. Och om han skulle tas bort skulle det bli bättre för omgivningen. I Jesu rättegång eller dom, det var ett samarbete mellan kyrkan och staten, de religiösa makter och de politiska makter. De politiska makter med Pilatus och Herodes i spetsen och religiösa med största, vad heter den, Sanhedrin, stora rådet i spetsen. Och de måste komma tillsammans för att avrätta för Jesus bort. Och vi ser i Uppenbarelse kapitel 17. Ni känner väl till de här verserna, men vi ska läsa något också från Bibeln. 17 vers 3. I anden förde han mig då bort till en öken. Och jag såg en kvinna sitta på ett scharlakens rött vildjur som var fullt med hedniska namn.
och hade 7 huvuden och 10 horn. Det är en representation av staten och kyrkan. Kvinnan går eller rider på ett vilddjur. Vilddjur är ett rike politiskt och kvinnan är en församling. Och det är en bevis eller ett tecken för det ska bli i sista tiden, vers 12. Och de 10 hornen du såg är 10 kungar som ännu inte har fått något rike, men tillsammans med vilddjuret får de makt att regera som kungar under en enda timme. Så här ser vi horn som representerar världsliga makt och vilddjuret som representerar påvedömet. Och den har inte uppfyllts i sin helhet, men den är mycket nära att äga rum. Så den är den tid vi lever i nu. En samarbete mellan staten och kyrkan. När Jesus dömdes, staten visste att Jesus var oskyldig. Så har jag tagit en vers från Johannes döparen, som var också en likhet för oss och för Jesus. Markus kapitel 6, vers 20. Eftersom Herodes hade respekt för Johannes, han visste att Johannes var en rättfärdig och helig man och skyddade honom. Så Herodes visste att Johannes var oskyldig. Och när han hörde honom blev han många gånger villrådig. Ändå lyssnade han gärna på honom. Och vi vet att Pilatus själv sade om Jesus att han är oskyldig. Så många politiker i den sista tiden, jag vet inte hur jag ska säga många, men några politiker kommer att förena sig med Guds folk i den sista tiden. Och många av politikerna kommer att veta att Guds folk är oskyldiga i den sista tiden. Men ändå kommer de inte att ha frimodighet att stå upp för rättvishet. Precis som Herodes var för svag, han styrdes av kvinnan. Och Pilatus var för svag också för sin makt, sin position. Så även om staten vet det, betyder det inte att de kan rädda oss eller Guds folk. Staten böjde sig för kyrkans önskemål. Och det ser vi också i samband med Johannes döparens rättegång och bortgång. Det var ingen rättegång, hans död. Matteus 14:9-10. Fastän kungen var bedrövad över sin ed inför gästerna befallde han att hon skulle få det, och han lät halshugga Johannes i fängelset. Så i den här berättelsen, kvinnan representerar påvedömet eller kyrkan, och kungen Herodes representerar staten. Och dottern representerar något annat som passar in i den sista tidens bild. Så i Jesu fall, staten böjde sig för kyrkans önskemål att avrätta Jesus. Det fanns ingen att hjälpa Jesus. Det finns en citat jag vill läsa från Vändpunkten 109. Under den sista stora sammandrabbningen i striden med Satan kommer de som är trogna mot Gud att se varje judiskt stöd rikas undan. Så i den sista sammandrabbningen mellan gott och ont kommer Guds folk att uppleva att allt judisk stöd kommer att rikas undan. Så vi kan inte lita på varandra. Jag är mycket tacksam att vi kan vara här tillsammans. Men till slut, möjligen kan vi inte samlas
med varandra, att styrka varandra. Men låt oss tänka på att vi kan be för varandra. Men vem bad för Jesus när han var i Getsemane eller på korset? Det finns andra verser som talar om hur Jesus gick igenom den provningstid ensam. Så vi kan inte lita på judisk stöd, och jag tror det är därför det här viruset kommer också nu. Det är att skära bort, att försvaga vårt beroende på det materiella och hjälper oss att hålla fast vid Gud och hans löften. Det finns flera verser när mänsklig stöd kommer att rikas bort. Gud kommer inte att överlämna oss eller försaka oss. Han kommer att styrka oss genom bland annat änglar. Psalm 91. Jag hörde någon säga idag att man ska läsa det här kapitlet ofta. Det talar om änglar och den stöd Gud kommer att, det stöd Gud kommer att ge genom änglar. Vi kan läsa vers 11 från Psalm 91. Till han ska ge sina änglar befallning om dig att bevara dig på alla dina vägar. Faktiskt Psalm 91 handlar om nördetiden eller de sista sju plågorna, så det är relevant aktuellt i vår tid nu. Så Gud kommer att sända ut sina änglar. Och så har vi också Uppenbarelse 7:3 om de fyra änglar som håller tillbaka vindarna fram tills Guds folk har fått sigillet. Det var nästan så att Jesus var skyldig till han skulle bevisa sig att han var oskyldig. Något som vi läste i här vers häromdagen som Gud gav mig tanken som är mycket fantastisk är att Gud tar hand om familjen. Vi har barn, föräldrar, maka, människor som är nära och kära till oss, och vi tänker hur kan de klara det om vi tas bort? Om vi ska bli sjuk och dö, eller vi skulle avrättas på något sätt. Och så ett löfte finner vi i Matteus kapitel 10, vers 37. Kanske inte alla vill säga att det är ett löfte, men den som älskar sin far eller mor mer än mig är mig inte värdig. Och den som älskar sin son eller dotter mer än mig är mig inte värdig. Så Gud kommer i första platsen. Och Jesus menade varje ord han talade här. Och när Jesus var på korset, han tänkte på sin mor. Och Gud kommer att ta hand om din familj. Jesus visste att han måste dö, han måste bli dödad. Men han visste att Gud skulle ta hand om hans familj, och nämligen här, hans mor. Så när vi står inför rätten eller i annan omständigheter behöver vi inte att göra en kompromiss för att rädda någon i familjen. För Gud kommer att ta hand om vår familjemedlemmar. Vi ska inte missbruka den tanken. Vi ska försörja för vår familj och hjälpa varandra. Men i slutändan, vi kan inte rädda varandra. Men Gud griper in och tar hand om dem.
Det var mycket intressant de anklagelser som kom fram i den sista dagen av Jesu liv. Kejsaren representerar staten och de här ord i Johannes kapitel 19, vers 12 och vers 15 riktades mot Pilatus. Från det ögonblicket försökte Pilatus frige honom, men judarna skrek: frige du honom, är du inte kejsarens vän? Var och en som gör sig själv till konung sätter sig upp mot kejsaren. Och vers 15. De skrek: bort med honom, bort, korsfäst honom. Pilatus frågade: skall jag korsfästa er konung? Överstepressen svarade: vi har ingen annan konung än kejsaren. Så jag kan tänka mig i den sista tiden innan allt är slut att de människor, de kristna som inte går med i en lag som söndagslagen till exempel, kommer att anklagas att de är inte kejsarens vänner. De sade till Pilatus: om du inte gör vad vi vill, är du inte kejsarens vän. Så jag kan tänka mig det blir några av Guds folk och andra människor i den sista tiden som säger: om du inte följer vissa lagar kommer du att vara emot regeringen, inte kejsarens vän. Men vi har en konung, och det är inte kejsaren, det är Jesus Kristus från Nazaret. Låt oss tänka på honom. Jesus hade inte ett svärd med sig, men han var utrustad till det fulla. Han hade många vapen, och jag tycker det är värt att vi läser om dem som Jesus hade i Efesierbrevet. Kapitel 6, vers 13 till vers 16. Tag därför på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot den onda dagen och behålla fältet sedan ni fullgjort allt. Vilken är den onda dagen? Det är den tid vi lever i nu, i den sista tiden. Och behålla fältet sedan ni fullgjort allt. Stå alltså fasta, spänn på er sanningen som bälte kring era höfter och kläd er i rättfärdighetens panser och sätt som skor på era fötter som beredskap som fridens evangelium ger. Tag dessutom trons sköld. Med den kan ni släcka den ondas alla brännande pilar. Tag emot frälsningens hjälm och andens svärd som är Guds ord. Vi fick också vers 17 med där. Hade Jesus alla de här vapen till sitt förråd? Om han hade haft brist eller hade inte en med, skulle han inte ha lyckats. Så det är vapenutrustning som vi ska ha först och främst. Det var intressant. I USA läste vi att de har sålt många vapen, gevär här i den här coronatiden, att folk köper massa vapen. Men det kommer inte att kunna rädda oss i slutänden. Ja. Guds svärd. Jag är inte emot att bära vapen, det är i grundlagen, men vi ska inte tro att det kan rädda oss. Men det här vapenutrustning kan vi inte gå miste om. Det finns fler likheter mellan vad Jesus upplevde och vad kommer att ske i den sista tiden. Det var falska vittnen som kom fram mot Jesus.
Och i ordspråksboken, det är inte goda ord mot falska vittnen. Det var förbjudet i Gamla testamentet att vara ett falskt vittne. Och det är också i det nya testamentet. Så låt oss aldrig bära falsk vittnesbörd, att inte ljuga, att hålla oss på sanningens sida. Så den upprepades vid veckans slut, 3,5 år senare efter korsfästelsen med Stefanus i kapitel 6, apostelgärningarna vers 13 och vers 14. Sedan lät de falska vittnen träda fram som sade, den mannen slutar inte att tala mot denna heliga plats och mot lagen. Vi har hört honom säga, Jesus från Nazaret ska bryta ner denna plats och ändra på de seder som Mose har gett oss. Det var samma anklagelse ungefär som de brukade mot Jesus som kom 3,5 år senare mot Stefanus. Och det är något som repeterar sig genom historien att falska vittnen träder fram. Vad är starkare, sanningen eller falskhet eller lögn? Sanningen eller lögn, vad är starkare? Vad kommer att bestå? Amen. Det var psalm 15 om jag kommer ihåg rätt. Vem kommer att kunna gå på Herrens berg? Och de 144 000, de har inte vad i sin mun. Ingen sväck. Så falskhet kommer att ta sitt slut. Men sanningen, den består i evinnerligen. Så om vi vill bestå, ska vi ansluta oss till sanningens sida. Medan det var falska vittnen som träd fram mot Jesus, det var egentligen få eller inga vittnen för honom. Man kan diskutera om tjuven på korset var möjligen ett vittne för Jesus. Han var i alla fall till den andra tjuv där på korset, men i allmänhet, det var få som vågade att ställa sig upp att kämpa för Jesu rättigheter. Och jag kan tänka mig att det blir så i den sista tiden att folk vågar inte att träda fram för Guds folk. Uppenbarelse kapitel 6 hamnar vi i det 50 sigillet som har fått uppfyllelse, men det finns en del av sigillet som ska uppfyllas på nytt. Kapitel 6, vers 9 och framåt. När lammet bröt det 50 sigillet såg jag under altaret deras själar som hade blivit slaktade för Guds ords skull och för det vittnesbörd som de hade. Och egentligen vi kan säga att det var därför också Jesus korsfästades, för Guds ords skull och det vittnesbörd som han hade. De ropade med hög röst, Herre, du som är helig och sannfärdig, hur länge ska det dröja innan du dömer judens invånare och utkräver hem för vårt blod? Vers 11. Och var en av dem gavs en vit klädnad och de blev utmanade att vara stilla ännu en liten tid tills antal av deras medkännare och bröder som skulle dödas liksom de hade blivit fullt. Så en del av 50 sigillet här är att det kommer att bli fler som kommer att dödas för Guds ord och Jesu vittnesbörd. Tror ni på det? Det tyder att det kommer att bli så. Och om vi tänker på historien, vi kan förstå hur det kunde äga rum. Men vi ska hålla fast vid Guds löften. Och Ellen White tröstar oss att säga, möjligen idag har vi inte den frimodighet en martyr behöver. Men när den stund kommer Gud att ge den frimodighet som vi behöver. Så må Gud hjälpa oss. Och det betyder samtidigt att den sista budskap kommer inte att vara
ett fred- och trygghetsbudskap. Det kommer inte att uppväcka ilskan. Så det betyder att sista budskapet ska vara rakt och skarpt och tydligt. Så ingen kan missförstå vad är på spel. Att det budskap kommer att uppväcka ilskan som Johannes' budskap och som Jesu budskap. Något annat som skedde med Jesus var att de förvrängde hans ord, tog dem ur sammanhang. De anklagade Jesus att han hade sagt att han skulle bryta ned templet och återupprätta den i 3 dagar. Det var aldrig det Jesus hade sagt. Han hade sagt något om ett tempel. Men det är mycket obehagligt. Men det är något också jag kan tänka mig vi kan förvänta. Att våra ord och motiv kommer att svartmålas och ändras. Jesus var trogen att vittna för sanningen i alla omständigheter. Och tänk på vårt ändamål eller vår kallelse som hundradagsadventister är att vittna om och för sanningen. Låt oss läsa från Matteus kapitel 26. Vers 64, vad står där i den sista dagen i Jesu liv? 64, Jesus sa till honom, du själv sa det, men jag säger er, härefter ska ni se människosonen sitta på maktens högra sida och komma på himlens moln. Det var ett skarpt budskap. Jesus kunde ha sagt, era de Caiaphas, Hannes, vet du vad de sista 3,5 år jag hade verkligen fel. Jag menade egentligen det jag har sagt om er och jag kommer att ändra mig. Kan ni inte släppa mig och så kan du ge mig, ni kan ge mig en månad eller ett år. De sista provningar kommer att vara så tunga att det är några som kommer att vika tyvärr. Jesus föraktades för sina goda gärningar. Kanske vi ser vi jobbar med andra, vi hjälper människor att fasta och utrensa toxiner från sin kropp och må bättre och ge dem goda grönsaker och bra hälsokost, ge massage. Men Jesus gjorde många goda saker, mer än någon av oss kunde åstadkomma i 10 livstid. Men Jesus föraktades för sina goda gärningar. Och så har jag plockat fram berättelsen om Lazarus där. Det var den sista stora undergärning som Jesus gjorde som räckte till att väcka deras ilskan att nu måste Jesus bort. Så jag vill säga att vi ska inte misstänka att vi är goda människor, goda medborgare, vi följer reglerna och lagar, att det kommer att rädda oss i slutändan. Jesus var hot för nationens säkerhet. Johannes kapitel 11, vers 48. Caiaphas, ja. 11:48, Caiaphas, ja. De var de människor i stora rådet som pratade innan Caiaphas svarade dem. Om vi låter honom hålla på så här kommer alla att tro på honom och sedan kommer romerna och ta ifrån oss vårt tempel och vårt folk. Så i sista tiden kommer Guds folk att vara en hot för judens välmående. Om Guds folk tillåtes att fortsätta att hålla sabbaten den 7:e dagen kommer Guds förbannelse över juden. Gud kommer att gripa in och ta bort juden.
från oss kommer folk att säga. Så utan Jesus skulle landet då ha framgång, vers 50. Kajafas ord här i vers 50. Inser ni inte att det är bättre för att en man dör i folkets ställe än att hela folket går under? I den sista tiden kan jag tänka mig att en grupp människor behöver att raderas eller tas bort för att kunna rädda miljöet och världen. Jesus dömdes skyldig på grund av sin tro. Jesus dömdes inte för att han var en brottsling. Medan vi satsar på en god karaktär, det är inte det som kommer att rädda oss från judisk förföljelse. Den sista släkten ska dömas på grund av sin tro. Och så har vi tagit fram Daniel där. De vill få bort Daniel i kapitel 6 i lejongropet. De vill skapa en lag som kom i kollision med Daniels tro för att ta bort Daniel på grund av Daniels tro. Något som var intressant i den sista tiden där var att det var egentligen två val. De kunde välja mellan två olika kandidater. Det är som presidentval i USA. Men det var annorlunda än att man hade något som var jättegott och något som var jättedåligt. Så det var inte tre att välja mellan, eller fyra eller fem. Man kunde inte liksom bli kvar på stängslet, om man säger så. Man måste tydligt ta ett beslut. Och genom att vara tysta, de flesta förnekade Jesus. Och de andra ropade att få Barabbas. Så vad vill du? Vad vill vi välja? Korsfäst jaget och befria Jesus. Det kommer att bli en grupptryck som vi har inte upplevt här på jorden. Vi får en försmak av det de här veckorna. När alla människor börjar sig efter det som sker, alla länder ger sig. Det är en försmak av hur det kommer att bli i den sista tiden snart. Grupptryck. Daniel kapitel 3, vers 7. Så snart allt folket hörde ljudet av horn, piper, citror, lyror, saltare och alla andra slags instrument, föll de ner, tillbad den staty av guld som kung Nebukadnezzar hade låtit ställa upp. Så vem föll då ned? Allt folk. Det står alla folk, stammar och tungamål. Så det var alla folk som föll ner utöver de tre. Det kommer att behöva mod att stå fast. Och något som är sorgligt, men det har varit så genom historien. Jesus säger: porten är trång, vägen är smal, det är få som vill gå igenom och vandra på den smala vägen, att de må kunna uppnå det eviga livet. Guds folk, det vill säga merparten, förnekade Jesus. Och så har vi en vers från Noas tid. Det var väldigt lite procentvis som kom med på båten där i Noas tid. Och vi ser det repeterat genom historien. Och det kommer att bli sann igen i den sista tid. Så som avslutning har jag en bild till här. Oh, förlåt. Jag hade en till på den här.
demoner härskade över människor när Jesus korsfästade. När Jesus korsfästades. Och människor som vanligtvis var snälla betydde sig helt som demoner. Och i den sista tiden kommer vi att antingen bli uppfyllda av Guds ande eller av Satans ande. Ve oss om vi är uppfyllda av Satans ande. Så må vi vara beredda. När det var som vid korset att Gud dolde sitt ansikte från sin son, från synden. Liknande, Gud kommer att dra tillbaka sin närvaro i den sista tiden som vi har läst i Uppenbarelse kapitel 7. Att Gud släpper fram de vindarna och att Jesus går ut från det allra heligaste. Men Guds ande ska bli kvar i dem som har Guds sigill. Men Guds ande försvinner från att hindra under människor från göra vad de vill. Så har vi sista bilden här i avslutningen. Det tar några minuter att komma igenom den. Det finns likheter som vi önskar också ska komma till syns i våra liv. Det vill säga det finns likheter som är beroende på oss, hur vi ställer oss till i den här sista striden. Jesus citerade skrifterna. Vi har till exempel Matteus 27, vers 46. Jesus citerar från Psalm 22. My God, why hast thou forsaken me? Min Gud, varför har du övergett mig? Jesus citerade från Psalm 22. Så hade vi ett seminarium ett år sedan om att lära skrifterna utantill. Så det är en påminnelse igen att vi tar det upp och tänker på skrifterna. Det kommer inte automatiskt från Jesus. Han måste som barn och ungdom och ung man och man lära sig skrifterna. Och så citerade han som styrka på korset det här som smärtstillande medicin. Så att säga, han citerade från Psalm 22 som berättade precis vad skulle ske till Jesus på korset där. Jesus var också utrustad med bön. Det vill säga han var aktiv i bön. Han studerade skrifterna och han bad. Jesus hade som vana att gå till Getsemane och be där. Så ta det i vår liv. En plats eller en tid där vi har som vana att gå till Gud i bön. Och vanan eller platsen kan bli överallt och tiden kan bli alltid. Luke chapter 23 vers 34. Bibeln säger Jesus sade, Fader förlåt dem, ty de vet inte vad de gör. Så det var ett exempel av en bön Jesus berättade på korset. Att Fader skulle förlåta hans fiender. Och även hans lärjungar som försvann. Något annat som vi önskar i bland oss är att Guds vilja är det enda som kommer fram i vår liv. Så har vi Jesu bön, vi känner väl till i Matteus 26, vers 39. Min Fader, om det är möjligt, låt denna kalk gå ifrån mig, men inte som jag vill, utan som du vill. Jesus hade inte kommit så långt att ge upp. Eller missa fokuset som Gud hade gett honom. Så låt oss komma ihåg den kallelse Gud har för oss. Och inte vika av från att göra
Guds vilja. Jesus var det trovärdiga och sannfärdiga vittne. Det är så fantastisk vers som jag måste läsa från Johannes kapitel 18, vers 37. Det ord som Jesus sa det till Pilatus. 18, 37 i Johannes. Du säger själv att jag är en kung. Ja, för att vittna om sanningen är jag född, och därför har jag kommit till världen. Var och en som är av sanningen lyssnar till min röst. Så Jesus kom till världen för att vittna om sanningen. Inte endast därför, ja, han var också född, han var född för att vittna om sanningen. Och vår rörelse som hundidagsadventister har förts för att bära vittna om, sanningen. Sanningen för vår tid, de tre änglars budskap för varje tungamål och släkt och så vidare. Så Jesus var ett trovärdig vittne intill slutet. Halleluja. Gudomliga möte och samordning i tiden. Det är så fantastiskt att tänka på Jesus, hur det ägde rum. Till exempel, Jesus hade nattvard med sina lärjungar. Det var färdigt. Han gick ut och bad. Det var färdigt och precis då kom Judas och publen eller folket där för att arrestera Jesus. Senare Jesus bar korset och kom Simon från Cyrene och bar korset åt Jesus. Så det var mycket samordning och fantastiska saker som skedde under den sista dagen, under den sista tiden i Jesu liv. Så Gud kommer att ha gudomliga möte i den sista tiden för oss. Och jag har tagit fram apostlagärningarna där Filippus träffar den man från Etiopien. Och det är ett exempel av vad sker när den heliga ande utges. Och under den sista tiden igen när den heliga ande utges kommer Gud att leda till gudomliga möte. Så det blir fantastiskt. Det blir mycket förföljelse och tryck, men samtidigt kommer Gud att göra vidunderliga gärningar för sitt folk, för att alla ska höra. Så det blir mycket spännande som pågår samtidigt. Under det hela, Jesus tänkte på vad? Han tänkte på andra, på deras välmående och bästa. I den sista tiden, i den sista slutstrid, det är inte jag eller vi som är centrum. Det är Jesus och det är andra. Så vi ska tänka på Jesus idag och på andra och sedan på oss själva. Så Jesus tänkte mitt i det hela plågan och smärtan. Han tänkte på andra och deras bästa. Så har vi tagit från Lukas ett exempel. Lukas kapitel 23, vers 28. Lukas 23, 28. Då vände Jesus sig om och sa till dem: Jerusalems döttrar, gråt inte över mig, utan gråt över er själva och era barn. Det är starkt. När vi har det jättesvårt, vi vill gärna andra gråter med oss eller för oss. Men Jesus säger, tänk inte på mig, men tänk på er själva och era barn. Och det finns fler exempel i den tid, i den sista dagen då Jesus tänkte på andra och deras bästa. Må det ske i våra liv. Jesus vill hellre dö än synda, det vill säga bryta Guds bud.
Matteus 27, vers 42. 27, 42. Andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels konung. Han må nu stiga ner från korset. Så ska vi tro på honom. Vi kan diskutera om det var rätt eller inte för Jesus att stiga ner från korset, men det skulle ha varit fel att göra det, för de här människor sa det att han skulle göra det. Så Jesus var inte rädd för att dö. Han behövde dö än att gå mot sin faders vilja. Intressant nog, Jesus kämpade inte för sina egna rättigheter, men han försvarade Guds sak och Guds rykte. Jesus överlämnade sig själv som ett lam, Matteus 26, vers 55. I samma stund sade Jesus till folkhopen, som mot en förbrytare har ni gått ut med svärd och poker för att gripa mig. Var dag har jag suttit i templet och undervisat utan att ni grep mig. Så Jesus överlämnade sig själv så att han kunde tas och föras bort till att slaktas, till att dödas. Så Jesus överlämnade sig själv som ett lam, och det är också ett föredöme för oss. Inte vara som ett lejon, utan som ett lam. Eller inte som en orm som är listig. Som ett lam som är oskyldig och beredd att offras. Som är så sört att alla vill krama om och omfamna det. Vi har endast några få kvar här. Jesu lärjungar Jakob och Johannes hade en mor som ville deras bästa. Hon ville att de skulle ha det gott. Och så kom hon en gång och frågade Jesus om Jakob och Johannes kunde få vänster och höger sidor i Jesu rike. Men Jesus svarade i vers 22. Ni vet inte vad ni ber om. Kan ni dricka den kalk som jag ska dricka? De svarade, det kan vi. Så när de bad om att få höger och vänster plats vid hans tron, frågade Jesus om de kunde dricka kalken. Ja, det kan vi. Tänk på om nu av alla de 12, det var Johannes som verkade vara mest i harmoni med Jesus den sista dag där och närmast honom. Men tänk på om Jakob hade varit där och kanske Johannes lite mer i framspetsen där. Kunde de möjligen ha korsfästats med Jesus på vänster sidan och höger sidan? Kunde de dricka kalken? De misslyckades. Senare blev Jakob den första martyr efter Stefanus, den första av de 12 ursprungliga som blev den första martyr. Så med Guds nåd de eventuellt drack från kalken. Så frågan är om vi är villig att dricka kalken. Och Gud gav mig en annan tanke här idag eller igår att kalken var så sört. Nu var det mycket bittert eller besk. Men det var så sört att Jesus, trots han var törstig, han behövde inte dricka mer när de ville ge honom etika att dricka. Han drack kalken och han behövde inte dricka mer. Det är sört att följa Jesus, men det kan också vara bittert. Låt oss med Guds hjälp dricka kalken.
något som vi ska inte glömma bort. Vårt enda mål är att vinna andra. Så om vi är rädda, i panik, arg eller misstänksamma, kommer vi inte att kunna vinna andra. Som nämndes förra timmen, det är Guds karaktär i oss som kommer att vinna andra. Hur många människor vann Jesus i den sista stunden där på korset? Ellen White nämner tre olika. Jag tror att du hade skrivit ner det. Men hon nämner tre olika. Det var Simon som fick privilegiet, förmån att bära Jesu kors. Från den stund blev han en Jesu efterföljare. Han som var korsfäst med Jesus på korset, förbrytare, blev omvänd när han insåg hur Jesus behandlade det, så hur Jesus svarade. Och det den romersk soldat som sa det verkligen var det Guds son. Så dessa tre fick Jesu i sin på sin sida i den sista tiden. Så även om vi är sjuka, lama, har det dåligt, eller även om vi ska bli en martyr, kan Gud använda det för sitt namns, sitt rikes skull. Något annat som vi önskar att ta med oss idag är att Jesus, han var inte rädd eller feg. Må Gud ge oss mer frimodighet och inre styrka att kunna stå i den sista tiden. Den styrka och kraft de tre hebreiska unga män hade, som Daniel hade, vi ska inte vara rädda. Sista bilden, sista punkten. Något som Jesus behärskade under det hela här var sin aptit. Och det är väsentligt för oss i vår tid nu att vi kan lära oss att behärska aptiten. Och tänk på att Jesus 3,5 år tidigare hade vunnit segern över aptiten i öknen. Han hade vunnit hela sitt liv, men han bestod provet där som styrkte honom att gå igenom den sista striden på korset. Gud älskar oss och han önskar det bästa. Jag vet att det var lite tungt här, men ve mig om jag skulle inte berätta det här, för det är något som är i Bibeln och det är något som Guds folk behöver att veta. För att Gud älskar oss, och som det var för, så ska det vara i slutstriden. Så må Gud välsigna er, och må Gud hjälpa oss idag att vara trofasta i det smått, så att senare när det blir större, vi kan också vara trogna. Hur många av er vill följa Jesus hela vägen? Yeah. Pris ske Gud. Låt oss avsluta med en bön tillsammans. Fader i himlen, vi önskar att tacka dig för ditt ord, de principer som du har visat oss i Jesu liv, hans förföljelse och även hans sista dagar där han förföljdes och misshandlades och föraktades och dödades på korset. Som ett föredöme, Fader, hur vi ska bete oss i den sista tiden. Fader, vi är svaga. Vi behöver din hjälp. Vi kan inte dricka kalken. Vi kan inte vaka och bedja. Vi är svaga, Fader, men du är stark. Du är allsmäktig.
du har en hög standard, men du har också styrkan och makt att hjälpa oss att nå upp till den. Så genom din kraft, genom din nåd, kan vi vaka, kan vi be och kan vi dricka kalken, för att vi älskar dig och vi vill följa Jesus hela vägen intill tidens slut. Ge oss styrka och kraft till detta ändamål är vår bön, och med tacksägelse vi ber. I Jesu namn. Amen.